allihopa, det är Lisa Törnqvist. Idag är vi på Langkawi och vi åker lift upp till det högsta berget. Och så ska vi se på utsikten. Och att det är jättefint här, kolla ut. Kan ni säga hej? Hej! Hej! Ja, det där var mina föräldrar och min lilla syster. Och visst var det fin utsikt? Nu har vi snart kommit upp för berget. Nej, jag håller. Ser ni? Och på alla lyftar. Och tack för att ni tittade. Hej då!